För att skapa en uppgift så klickar man på Skapa uppgift på projektsidan. Här kan du välja att skapa en uppgift utifrån ett blankt projekt, det vill säga utan något innehåll. Eller från ett tidigare skapat projekt där du kanske har spelat in röstinstruktioner för uppgiften. Varje elev som öppnar den här uppgiften kommer få en unik kopia av projektet och du som lärare blir automatiskt en samarbetspartner så att du kan följa elevens skapande och ge feedback. Och alla de här uppgifterna kommer samlas i en uppgiftsmapp. Du kan välja att dela den här uppgiften via Google Classroom, Microsoft Teams eller med hjälp av en länk. Och så fort eleverna öppnar uppgiften och klickar på spara så dyker deras bidrag upp i uppgiftsmappen som ser ut så här. Härifrån kan du gå in i elevernas projekt och ge feedback i chattfönstret.